Hjärtligt välkomna till Svenska Akademin. Svenska Akademin har just haft sammankomst och fattat beslut om vem som ska tilldelas årets Nobelpris i litteratur. Nobelpriset i litteratur år 2017 går till den engelska författaren Kazuo Ishiguro, som i romaner med stark känslomässig verkan har blottat avgrunden under vår skenbara hemhörighet i världen.